Okay, het is eigenlijk een hij inspireert our Vistervenst, our Kierkegaard, de Søren Kierkegaard, danske filosofen, som zeggen dat gift her, du engrat dat gift is je, du engrat dat gift her, dat is je gift, du engrat bij je. Honk her, du engrat dat, honk is je, du engrat dat. Dat is dat, honk is het, is je honk is het, du engrat bij je. Her, og så prætkar i vipene. Som tar sig om allt det tusen att bitcha upp och bredda ner och reglerast och att syrka och att älska och att häta allt det tusen. Och så tog jag den tanken att du måste gott fylla dig runt om, du måste ha allt vi. Du har inte gott utan näka tjejligt, du har inte stuttligt utan näka inte stuttligt. Jag brukade bara vinna pissa med att vinna som jag vill ha piss och lors, vi. Men här till höger näka filosofiska tuttning så livet som att pissa i möte vinter, men det snurrar sig om att vänja sig vid lörsten. Du tar måste. Oavsett om du vänder, vet du, det är inte så gånger livet som det är gånger. Det är chanken att det är stort. Och det är att jag bara vill släppa sig att pissa lörst. Här det hela. Men tydning då, utan att vara så perverst fullt, så för att jag får flow, så pissa lörst är nog så god faktiskt. Fira pissa lörst som det kan vara stift. Ja. Alt som vaknar pisser med det vinde. Alt som solnar pisser med det vinde. Alt som kallar pisser med det vinde. Alt som tiar pisser med det vinde. Som tryggvar pisse med det vinde. Allt som lyckvar pisse med det vinde. Allt som livar pisse med det vinde. Allt som dödjar pisse med det vinde. Det snurr sig om jag vänjar sig vid lörste. Det snurr sig om jag vänjar sig vid lörste. Som svennar pisse med det vinde. Allt som gratar pisse med det vinde. Allt som älskar pisse med det vinde. Allt som hatar pisse med det vinde. Allt som grear pisse med det vinde. Allt som rear pisse med det vinde. Allt som syrjar pisse med det vinde. Som syrjar pisse med det vinde. Snurr sig om jag vänjar sig vid lörsten. Det snurr sig om jag vänjar sig vid lörsten. Det snurr sig.